Det är alltså tveksamt om Alvin kan vara med på älgjakten i år nu då? Ja, du vet, han har ju den glasöga på sig han, som han köpt sitt. Och häromdagen de var ju ute för att träna där och så fick han ju se en åltjur. Och så sköt skutten ju. Och när han skulle gå fram och sticka den, då var det en talgoxe. De förstod alltså så mycket. Ja, visst. Det är tokigt. Och så en annan. Då var vi ute allihop och rekognosera. Ja, det är de här övningarna som ni har för. Ja, det var en Johan och så var en Albin och jag. Och då fick en Albin, han är yngst han, utav oss då, stärkest. Så han fick bära ryggsäcken. Vi hade dunken i den då. Så att han bar den och var för trött han då, så han hängde till sig ryggsäcken och hängde upp den på en gren där, på en gran där. Och sen gick vi runt och rekognoserade och rätt vad det var så fick ju Albin se en åltjur och sköt. Ja. Och när han gick fram och tittade, då hade han skjutit på ryggsäcken. Och det sprutade ju då bort i dunken och det trodde han var blon. Mm. Och då sa jag till när man går, nu hade du otur Albin, sa jag, som sköt på ryggsäcken din. Nej fan, sa han, jag hade ju en jädra tur. För tänk om jag hade haft ryggsäcken på mig, sa han.